Han ser inte slentrian, ritual, tradition eller något sånt, utan han ser till vårt hjärta och han frågar, vill du komma in? Och då vi knackar och ber honom, Jesus, släpp in mig. Förlåt mig för alla synder jag har gjort. Då står han där med öppna armar och tar emot dig och mig. Oavsett vad vi har gjort, var vi kommer ifrån, så finns han där. För dig och mig. Gud välsigne dig.